morgon. Det är onsdag, 1 mars. Maja kom hit igår. Och det är en ny vlogg. Vi ska i den här vloggen högst troligen, hallå, vi ska upptäcka Koh Samui, tänker jag. Och vad det innebär är inte helt hundra på än. Jag vet att vi idag ska göra en vattenfallstour. Så vi får se vad det är för vattenfall som ön har att erbjuda. Jag har ju varit här i nästan en vecka. Men jag har inte sett några vattenfall, utan jag har sparat alla tills idag. Så det ska bli extra roligt. Jag sitter här vid frukosten och väntar på att Maja ska komma ner. Hon är fortfarande lite jetlagd. Men hon är inte helt ursynkt, så hon kommer nog alldeles strax. Jag hade lite konstigt. Över mig i mitt rum så sover det ett par i samma säng. Och det är ganska jobbigt när man sover i våningssäng. För när man är på underslafen så känner man ju minsta lilla rörelse. Och när det är två så är det dubbelt så mycket rörelser. Och jag bara, ja, de har väl lagt sig tillsammans. Jag orkar inte bry mig. Det är bara lite jobbigt när man vaknar av det mitt i natten. För att de vänder sig och håller på liksom. Det är ju smala sängen, inte meningen man ska sova två. Men nu när jag vaknar på morgonen så inser jag att de sover där tillsammans. Men det finns ingen ledig säng i rummet. Så jag funderar liksom, har de bokat en säng? Får man göra det? Eller vad är det som sker? Ingen vet, men jag sov gott i alla fall. Förutom att jag vaknar av dem och snarkaren bredvid. Men det är som det är. Nu ska vi se vad man ska till frukost. How do I deal with what I'm feeling? Lång uppförsbacke som jag fick gå igen. Eller igen, som jag fått gå innan, men den är så jävla brant. Så lilla moppis orkar inte riktigt. Men Maja får sin dagliga träning. Vi ses där uppe. Vi har kommit upp för backen. Och här uppe väntade det sig en sjuk viewpoint. Inte orimligt högt i den uppförsbacken, men så fint. Alltså, när man kommer ut på så här småvägar ut i naturen, det är så himla fint att se liksom skogen och djungeln på ett annat sätt än vad man gör när man kör de stora vägarna. Även om det är lite mer äventyrligt än vad moppis vill vara med om. Men ja, absolut värt. Du har parkerat lilla moppis efter en minst sagt skakig resa. Vägen var hålig, men det gick bra. Vi tog det lugnt och försiktigt och vi kom fram helskinnade, både jag, Maja och moppis. Så det är ändå bra. Nu ska vi promenera ut här i skogen och se om vi kan hitta något vattenfall. Det kändes lite skum, för det här ska liksom vara ett bra vattenfall, men jag såg ingen människa. Eller ingen turist kanske man ska säga. Vi har inte mött någon. Nej, inte mött någon turist, ingenting. Har vi tur så har vi väl ett fint vattenfall för oss själva. Vi kommer till världens sunkställe nu. Ja, då har vi det. Då har vi lärt oss något nytt. Lita inte på Google Maps. Vi håller tummarna för att det här är fint. Och att det går att svalka sig lite i alla fall. Jag kräver inte att jag kan doppa mig. Jag kräver bara att jag kan liksom svalka handlederna och ansiktet typ. Vi ser vattenfallet där nere. Jag går ner där. Vi ska få ta oss ner. Åh, herregud. Jag tror att det blir jättefarligt. Ja. Men vi kör. Det blir nog bra. Djungeln är amazing. Ser du en väg? Kolla vad fint.
ända där uppifrån. Och sen rinner det. Jag tror inte man får gå över den. Sen antagligen jättehalt. Antagligen är andra för att komma ner längs ner. Jag hittade en soppa, niskaffe, här på lilla restaurang street stället bredvid 7-Eleven. Och Maja fick ta en macka. Ostmacka, för att det fanns inget vegetariskt på menyn. Men vi fick varsin kaffe, vilket är ju precis vad jag behövde. Vi har kommit fram till vattenfall nummer 2. För dagen, och det här är lite mer ordnat. Vi fick betala för parkering. Och antar att det är åt det här hållet. Den här är liksom... Vi måste komma här. Ja. Gulliga sandaler då. Sån här hade jag typ kunnat tänka mig. Men de ser inte så sköna ut. Väldigt fina. Jag älskar ju sånt här. Alltså, och jag har hittat där borta såna skålar. Såna här. Såna här köpte jag i Vietnam. Såna här nej, vill jag ha. Nej, man kan handdiska dem, för de här går sönder. De är så fina. Så fina skålar. Och jag hade ju köpt typ 4-5 stycken om jag inte hade behövt ha dem i ryggen. Men jag kanske kan köpa på Filippinerna. Det sista jag gör typ. Eller om... Det är smart. Du kanske får ta lite av mina kläder. Ja. Som jag inte använder. Om jag köper något. Det är fan, det kan jag göra nu. Jag kan ju shoppa nu, för jag kan ju packa. Ja, så mycket plats har jag inte. Svalare vattenfall. Det är okej. Men det är alltid svalt. Men det här var det varmaste vattenfallet so far. Och det är riktigt nice att bara sitta i vattnet och titta på vattenfallet. Det var en bättre balans än vad jag har. Nu är vi framme vid vattenfallet. Ska bara ta fram. Det är lite sketchy bro här. Men vi tar oss sakta men säkert. Så det är värt det.
tips om ni ska hit. Vatten och rejäla skor. För det här är uppför. Så. Hade jag vetat det hade jag nog inte. Nej. Det kommer 100% vara värt det när vi kommer upp. Det är helt 100. Så vägen blir bara värre och värre. Men vi är snart uppe. Det är nog tuffaste hiken jag gjort hittills. Men fy fan, tänk om det inte är värt det när man kommer upp. Det tror jag dock. Jag har kommit upp. Ett jävla utsikt och en jävla vattenfall. Men helvete vad jobbigt det var. Jag säger det. Om ni ska till vattenfall nummer 2 här. Alltså namnet. Snälla, ta med er ordentliga skor, mycket medel och rejält med vatten. Men det är värt det. 2, 3, 4, 5, 6. Det där är helt sjukt. Hur lyckas du? Åh nej. Och din arm. Åh, nu ska man bauda lite hela gången. Nu ska vi börja röra oss neråt så att solen går ner och det håller på att bli mörkt. Men alltså, det är sjukt. Oj, det brinner där. Upps. Ah, ja. Hej då vattenfallet. Det här var så nice. Vi har fått en kompis. Lille boven följer oss ner. Men det börjar typ vara mörkt så jag hoppas att vi klarar det här. Men boven visar vägen. Jo, duktig Vove! Ja. Oh my god! Vände om. Vi bara meddela att vi är nere. Vid liv. Och hunden övergav oss. Så nu är vi bara här på det här övergivna, stängda restaurangen typ. Där det var stängt redan när vi gick upp, så vi får se. Jag undrar var hunden tog vägen. Han ville inte vara med oss längre. Det vart väldigt mörkt inne i skogen och nu har jag liksom blixt på för den inte ser, så det är fortfarande mörkt. Men det var absolut värt att vara där uppe. Så åk dit, men kanske lite tidigare än oss om ni inte vill ha solnedgångsbilden. Men varning, för ni kommer få träcka i djungeln i mörkret utan att se något. Men vi är nöjda! Så vi har landat in på en restaurang precis vid havet. Det är dags att splurcha lite på min backpackerbudget. Och det skulle vara en eld lite längre bort här. Så vi hoppas att vi ser lite av den. Men så mysiga vibes på det här stället. Så jag är nöjd. Och det finns massor god mat också. Så nu är det bara att bestämma sig. Så vi båda hittade grejer att poppa på den här mattmarknaden. Maja köpte först ett sånt snäckskals fotlänk.
Och sen så hittade vi jättesöta andra fotlänkar där vi köpte varsin. Det var som små sköldpaddor på. Jag köpte en blå och köpte en vit. Men det var lite kul för att ingen av oss hade riktigt pengar. Vi fick ner det till 80 baht. Och så skulle Maja betala. Då hade hon bara 70. Så då var Ivan okej med det. Så skulle vi bara, jag vill också ha en. Och så hade jag 2 20. Och så började jag så här, hälla upp och ner på plånboken och ta ut mynten. Så hade jag typ 65. Han bara skrattade åt oss och sa att okej, men nu är vi vid en bankomat. Så vi kan ta ut lite pengar. Eller Maja ska ta ut, jag har mer på hostelet. Men jag hade inte med mig, tänkte inte så långt. Så nu har vi kört lilla moppis och kommit fram till Big Buddha-templet som vi ska gå runt lite i. Om vi kan hitta honom, tänkte jag säga. Vi får se. Det är mycket butiker och så här också, så vi kan kika lite i det. Käka lite glass, ingen vet. Här har vi honom. Den stora Buddha-statyn. Som alla tar foton framför. Cool. Cool grann. Då har vi kommit fram till Dong Son Beach, som det ibland är grisar på tydligen, men det är inga grisar här just nu. Vi ska ändå till Pig Island imorgon, så vi kommer få se våra grisar. Det är en bra strand, mycket mer chill än Chau Eng och Lavai, och rent skulle jag vilja posta ändå. Så jag är nöjd med strandvalet för dagen, så att säga. Men så vi ska dricka våra iskaffe och få lite tan, käka lite chips, sätta på oss våra nya fotlänkar som vi köpte igår. Så fina. Vi matchar. Jag har mina snäckor eller sköldpaddor kan man se. Så ser ni. Så nice. Men det där kommer bli så snyggt. Det matchar också ju. Matchar bikini. Ja. Oj, oj, oj. Goals. Nej. Här ska vi leva och bo idag. Ha det gött. Gillar min lilla fotlänk. Har vi tagit oss hem från stranden, duschat och fräschat till oss lite och tagit oss till Nathan Pier för att gå på nattmarknaden och titta på solnedgången. Det är inte så mycket solnedgången, men här går solen ner. Så då vill vi ju såklart vara här. Men jag tror att vi skulle ut och hitta lite på nattmarknaden innan själva solen går ner. För den har liksom inte riktigt börjat än. Jag har lyssnat lite på ett möte i skolan. Vi har ett gruppprojekt som jag joinade in på, så jag satt här och gjorde det. Det gick bra. Vi får se vad vi hittar på god mat på Street Food Marketing.
hittade jag precis en body lotion. Jag är så nöjd. Och så 70 watt. Och det var ingen blekning i ingenting. Så nu kan jag smörja denna kropp. Så nu är det bara keps kvar på min inhandlingslista att köpa i och med att jag hittade solglasögon igår. Gött. Och du skulle köpa tofflor va? Tofflor och till... Fotlänk, ja. Vi köpte ju alldeles för många fotlänkar igår, eller? Och vi tycker att vi behöver fler. En till. En liten. En liten, ja. Älskar fotlänkar. Köpt frukost i form av världens bästa iskaffe och toast och en banan för att vi började se blixtar och dunder och det började regna så vi ska tänka att vi sätter oss här en liten stund och väntar ut lite regn, sen så kanske vi börjar, för jag hade också tänkt åka till köpcentret i Köring som jag var i tidigare för jag vill köpa, eller jag behöver köpa en extern hårddisk till datorn. För när jag håller på att redigera vloggar och pluggar och allting så håller den på att lägga av. Så jag ska ha en extern hårddisk för att ha lite extra minne helt enkelt. Så vi kanske åker dit och kollar lite först, för att om vi tittar på väderprognosen rätt, vilket stämmer en gång av 10 typ, så ska det sluta regna vid lunch typ. Så vi tänker att vi kanske tar oss dit och hänger och sen tar oss ut i eftermiddag. För nu har vi faktiskt bokat, så imorgon så åker vi till Koh Phangan. Vi har hittat ett boende som vi ska bo i några dagar. Det ska bli kul. Det ska bli jätteroligt. Och gud vad var det jag ska säga. Vi behöver kolla upp färjan. Men det får vi göra. Det enda som vi har en tid att passa idag är att vi måste lämna moppen klockan 7. Men det är lugnt och då tar vi den. Det kan vi göra på vägen tillbaka. Och så tar vi en sån truck. Fy fan vad roligt. Åka på tofflan. Nej, jag tycker det ska bli jättehäftigt att åka på tofflan. Jag har inte gjort någonting. Nej, hon har bara åkt bakom mig. Så himla. Fast det har ju också gått jättebra. Hon tycker jag är en bra chaufför. Ja, jag känner mig säker. Men det är planen idag i alla fall. Vi hoppas att regnet kommer snart och drar över snart. Vi har tagit oss till Central Samui köpcentret. Det har slutat regna, det har typ torkat upp. Man ser liksom att det börjar vara torrfläckar. Men vädret är lite instabil fortfarande, så vi shoppar lite. Kanske käkar lite lunch innan vi tar oss till piren för att åka över. Men jag tror att vi kan slå ihjäl ett par timmar här. Vill du ta en bild framför Samui-skylten eller? Nej, det är bra, tack. Så Samui där. Så loggaren som man är. Hårddisk. Jag köpte Ultra med 2 terabyte. Nu jäklar så kommer det fler vloggar. Vietnamvloggarna gick ju inte att spara ner. Och datorn kraschar när jag håller på att redigera dem. Så det är inte så konstigt i och för sig. Men nu jäklar! Tagga! Vi började åka. Så började, såg vi att regnet kom igen. Så det kommer en till liten skur här nu.
Man ser folk där på stranden där bara skyddar sig och går upp. Kommer jättefort. Men ja du, det börjar blåsa också nu. Det kommer regna på sniskan om 3 sekunder. Det kommer bli jätteblöt här. Oj, titta i poolen. Det är därför hon drar ner där. Fan vad mysigt. Turen stannade. Ja. Det kommer bli en sån jävla vattenbana. Ja. Ja, vi vill ju inte köra motorcykeln när det regnar för det blir så jäkla halt. Vi tar det säkra före det osäkra och stannar lite extra gånger. Vi har inte bråttom någonstans, så då är det bättre att vi tar oss fram hela och torra nästan i alla fall än att vi ramlar någonstans. På den blir så efter det stoppet har vi tagit moppis och så har vi kommit fram till piren där båtarna går. Det är fortfarande lite halvtaskigt väder, men vi ser liksom det blå längre bort. Så vi kikar runt här. Nu har vi hyrt en longtailbåt i några timmar. Så här har vi våran chaufför. Om man nu ska säga så. Så vi ska bara åka över med honom till Big Island, så ska han vänta och hänga med oss där. Tills vi vill åka tillbaka. Det kostade oss 1600 baht. Vilket är typ 450-500 kronor. Perfekt! Du kan ju använda dina skor i vattnet. Varför tar du dem i handen? Då är vi på G i vår fina longtail. Så nu har vi betalt 50 watt inträde och fick varsin flaska vatten. Nu går vi och kolla på dem. Titta vad söta de är. Gud vad stora. Titta den lille där. En liten där. Oj, de leker verkligen i gittjön. Ta gittjöbad. Ni är bra. Grymt. Titta. Hej. Vill du ha vatten? Vill du ha lite vatten? Frö. Kompis. Kompis. Kan få mig. Han var törstig. Åh. Vad du törstig. Vill du också ha en liten kompis? Vill du ha min? Ja, du får min. Ta hela flaskan. Du får inte gå iväg med den, jag kommer att slänga den i soptunnan sen. Vad det är skönt. Ja, nu är det slut. Nu är det slut. Kompis. Vi är kompisar nu. Han och jag. Så jävla sant. Det är min bästis. Min bästis och jag. Den är tom. Och jag sitter och viftar på svansen. Titta så glad. Hej! Hur mår ni?
jävla sjukt, så mysigt. Och där är en på stranden. Där är en liten. Oh, nej, men mamma. Ja. Nej, men bråkar ni? Oj, vad rolig det var. Så nice att vi åkte när vi gjorde. Det är, alltså, normalt sett är det ju packat här. Det är inte många människor här. Det är liksom två handfull. Så väldigt nöjd att vi åkte när vi gjorde. Och vädret är ändå helt okej. Det är skönt att det inte gassar så mycket. Jag tror vi båda behövde det efter heldagen i solen igår. Så de är så söta. Titta, den gömmer sig. Och ni ser verkligen inte det. Men det är en som gömmer sig under solstolen. Den går så mycket kärsning. Men alltså den där tuppen, han mår skit. Verkligen kastrerad tupp. Tillbaka mot fastlandet igen. Vi ser lite mörka moln där borta. Så vi hoppas att vi hinner innan då. Så, vi tog oss över levande. Och så kom det en skur till, så vi slog oss ner på ett franskt litet café här och beställde varsin chokladcroissant och en varm kaffe. Så ska vi täcka det innan vi tar oss långsamt vidare med skotern igen. Det är typ 45 minuter härifrån, så vi behöver börja röra oss. Vi ska lämna tillbaka med 7, klockan är 5, vi behöver åka om en timme senast. Men det bör ha regnat över. Skurarna är inte så långa. Det är bara att man inte vill åka när det regnar som allra värst liksom. Men jag tror att det kommer regna över ganska snabbt. Och sen kör vi bara. Men jag är väldigt taggad på min kaffe. Det andra idag då? Jag som bara skulle dricka en kaffe om dagen. Illa. Har vi fått in våra lattes och croissanger. Så sitter vi och spanar. Alla som kommer utifrån. Ryker de båtarna. Jag är glad att vi åkte när vi åkte, för nu regnade fasen ordentligt. Hur gör man det här? Det är det jag funderar på. Jag vet inte om jag blir trötten på det. Såhär tar man. Oj. Det är sånt du gör som jag tänkte mig. Så, då har vi lämnat igen. Vi har lämnat igen moppis. Och nu ska vi ta en röd grej. Lastbil, truck.
vad det nu kallas, och åka till, tror först vi ska åka till piren och köpa biljetter och sen till hostellet. Men vi ska ta oss till rätt sida ön, för nu är vi på östsidan och vi bor på norra sidan. Så vi ska bara hitta en buss. Morgon från färjeterminalen på Koh Samui. Det är nu lördag, klockan är typ 8:45 på morgonen och vi ska ta färjan över till Koh Phangan. Och med det så är ju faktiskt Samui-vloggen slut för den här gången. Så ja, tack för att ni kollade. Jag hoppades att ni gillade första vloggen med Maja. Och våra äventyr, en bra väderdag, en dålig väderdag, men tre dagar blir det ju faktiskt på stranden också. En bra, en mellan, en ja. Men vi hade väldigt roligt igår ändå. Svenskar som vi är så trotsade vi ju regnet. Jag tror vi varit lite dumförklarade av personerna på vårt dorm. Men vi hade det väldigt bra. Tack för att ni har kollat. Vi ses när vi är här igen. What about